känns användbar och att borde fylla alla funktioner för klostret. Välkomna hit till Kronobäck. Och Gull, vad är du? Där är du. Jag tycker vi ska börja med att ge Gull en stor applåd, för hon hade ansvar för vädret faktiskt. Av den här dagen, utan det är ju det här projektet kring Kronobäck. Och Ulrika som sammankallar oss här är en av dem med flera. Och vi är så många som hjälps åt med den här dagen. Och den här dagen är ju lite speciell för att efter många år så har vi fått det här fina huset här på plats. Men förutom det som sker med knallar och hyvligt så är det också så att vi har en, vad vi kallar för Johanitekamp, en femkamp för hela familjen. Man går runt och löser lite uppgifter. Det är pilbågsskytte, det är hästskokastning, det är en upptäckarkarta genom kyrkan. Så att ni kommer säkert se både vuxna och barn som går runt med en karta och letar och gör lite uppgifter. Så det här pågår. Sen har vi också ponnyridning här på plats. För er som har varit med tidigare när huset inte har funnits, så finns det mer en toalett här också. Ja, bra. Underlätta tillvaron. Parkering också kommer ju vara ett, kanske ett smärre bekymmer. Jag vet inte, fråga om du vill säga någonting om det och våra egna bilar här, att försöka få bort dem och få plats lite grann. Våra egna bilar, vi har en parkering på andra sidan vägen där. Vi kommer att tränga ihop oss där, för ingen ska ju lämna för klockan 16, och därför tränger vi ihop oss på den sidan, vi som kan. Och ni som är knallar, försöker vi att ha bilar här, försöker vi att förlägga bilarna in till vad vi kallar svinhuset. Det är huset längst bort, det röda huset. Det var en gång en bygd där människor hade levt så länge någon kunde minnas. Vid vattnet hade det legat en hamn där viktiga fartyg hade anlänt. Och en bit från vattnet i något land låg det stora gravplatser från fornstora dagar. Och ytterligare en bit i något land så låg det ett kapell. Ett kapell där folk stannade till. De kunde få vård, en bit att äta, att rasta. Denna bygd kallades för Stranda. Och i denna bygd så fanns det en mäktig och väl ansedd storman. Han ägde många gårdar, och främst bland dem var hans sätesgård Krokerud. Någon större än han, ja, det fanns det knappast inte. Hans namn var Ture Turesson Bjelke. Jag vill göra något för denna bygd. Hospitalet här, det har ju alltid varit välbesökt av många människor som farit genom den här trakten. Men det behövs ett komplement. Det behövs en andlig plats. Det behövs ett kloster där man har stor kunskap om läkekonsten och om att bota sjukdomar. Finns det möjligen en klosterorden som skulle kunna uppfylla min vilja? Riddaren herr Ture Turesson Bjelke, han funderade och funderade. Till slut så frågade han den regerande riksföreståndaren Sten Sture, som en gång hade varit hans bittra fiende, men nu ville de ha fred i riket. Bäste herr riksföreståndaren, jag vill lägga fram ett viktigt ärende för er. Ni känner säkert till min hemtrakt Stranda. Där finns det ett kapell som ni kanske känner till. Och där finns det ett hospital utmed Strandavägen. Jag skulle vilja komplettera detta med att anlägga ett kloster på denna plats. Vad säger herr riksföreståndaren om detta? Jag känner väl till den här bygden. Det är en rik bygd, det är en stor bygd. Här finns många undersökta. Och jag äger ju ett antal gårdar. Strömsrum är mitt. Grönskog är mitt. Ett kloster, säger herr Ture.
Ett kloster. Vilken orden skulle det kunna vara? Cisterciensorden kanske? Ja, det är kanske ett gott förslag. Munkarna är ju väl kända för sin läkekonst. Men jag hade nog tänkt mig Johanniterorden istället. Johanniterorden! Vilket bra förslag, herr Ture! Det är en god orden. Och det blir ju i så fall det andra klostret i Sverige efter Eskilstuna. De är duktiga. De är duktiga på sjukvård och läkedom. Ett gott förslag, herr Ture. Johanniterna, de hade sitt ursprung i Jerusalem, där de hade grundat ett kapell och ett hospital redan på 1000-talet. Skulle denna orden nu komma hit till Stranda bygd? Var det möjligt? Ja, vi får se hur det går. Kära undersåta i Stranda, jag kommer just nu från ett viktigt möte med rikets vård. Rådsherrarna under ledning av Sten Sture har detta år, Herrens år 1479, beslutat följande. Hospitalet i Kronobäck ska göras om till ett kloster av Sankt Johannesorden. Alla de rättigheter och ägodelar som hospitalet har ska överföras till det nya klostret. En prior ska leda klostrets verksamhet och han får icke avsättas. Inte heller någon ny får tillsättas utan att kungen och hans ställföreträdare samtycker. Bröderna ska ta emot och vårda sjuka, kontakten och kringliggande byar och härade. Ja, kära strandabor, det här är ett beslut i rikets råd. Och jag hoppas att det tillfredsställer er alla och ska göra er mycket nöjda att vi får den här anläggningen. Hurra! Hurra! Ni må tro att folk blev glada när de fick höra detta beslutet. Nu gällde det att få hit fromma och godhjärtiga munkar till klostret. Ja, några från det danska riket, det ville man faktiskt inte ha. Det var nämligen så att klostret uppe i Eskilstuna hade tidigare varit just ett lydkloster under Danmark, men brutit sig loss och hade istället sin styrande nerifrån Rhodos, där johanniterna höll till. Och så ville man ha det även här i Kronobäck. Så för att inviga det nya klostret så var man nog tvungen att hämta hit någon väldigt särskild. Man bestämde sig för att kalla hit johanniternas mäktige och kloke stormästare från självaste Rhodos. Denna stormästare, han hade rest en lång, lång väg. Vilken lång resa! Jag har varit på resa i flera månader. Först på havet med båt. Det blåste, det stormade. Men Gud höll sin beskyddande hand över mitt farofyllda företag. Sen har jag skumpat fram på hästrygg genom hela Europa och ja, det känns liksom, kan man säga. Men nu har jag kommit hit, långt upp till denna avlägsna plats, långt upp i Norden. Men vad ser mina ögon? Klostret är ju inte färdigt. Väggarna står där halvfärdiga. Och inget tak överhuvudtaget. Och var är de andra byggnaderna? Dormitoriet, refektoriet. Vad är det här? Här har vi byggnaden. Väggar av trä. Tak. Fönster av glas och den ska fylla sin funktion för uppgiften. Och dessutom så kommer det till byggnader så småningom efter behov. Nu blev stormästaren betydligt nöjdare och gladare. Ja, men det här låter ju bra.
En god början, får jag säga. En präktig och ståtlig byggnad. Och att det blir fler byggnader för mina trogna ordensbröder så småningom. Och så invigdes klostret här vid Kronobäck år 1479. Och bröderna, ja, de levde lyckliga i alla sina dagar. Hade man kunnat hoppas på. Men så blev det ju inte riktigt. Nej, det kom pest och sjukdomar och krig. Ja, ni vet det där som vi brukar kalla för livet. Men det där kunde bröderna överleva. Värre blev det när en ny man klev in på den historiska scenen och presenterade sig som Gustav Vasa. Ja, han bestämde sig för att reformera kyrkan och stängde klostren. Men det, mina vänner, det är en helt annan historia. Och vi har kommunalrådet Roland Åkesson som Ture Turesson Bjelke och som riksföreståndare Sten Sture har vi Ebbe Westergren från Kalmar läns museum. En applåd för historia över alla internationella kontakter som var här på medeltiden. Vi känner en stolthet över det humanistiska arbete som lades ner här med framstående vård och läkekonst. Från den tiden och till nu, 2010 och i nutid, så har det gjorts också stora insatser här för att återuppväcka den här platsen. Med forskning, utgrävningar, restaureringar och så vidare. Men för några år sedan så inleddes ett antal nya större projekt på den här platsen. För att utveckla den och för att lyfta fram den. Huvudprojektets syfte det var att genom det lokala engagemanget och platsens förutsättningar bidrar till att långsiktigt utveckla Kronobäcks klosterruin som besöksmål men med en stabil förankring i bygden och dess historia. Det var att skapa kunskap om klostret och dess historia. Det var att stärka Kronobäcks identitet som värdefull kulturmiljö. Det var att bidra till utveckling av olika arrangemang, tjänster och också produkter som hade anknytning till klostrets historia. Och en särskild utvecklingsplan togs fram för att på sikt göra Kronobäck till ett besöksmål av rang för både oss närboende och för turister. Projektet ägdes och ägs av Mönsterås kommun och det har genomförts i samarbete med Kalmar läns museum, länsmuseet och medfinansiärer har också varit EU genom Lide Plus kustlandet. Då är vi så här långt, söndagen den 13 juni. Och jag vill säga att det finns väldigt många människor som har varit och är engagerade fortfarande. Varit engagerade för att detta skulle utvecklas och är engagerade för att vi ska fortsätta efter den här dagen. Då vill jag nämna länsstyrelsen som anslog pengar till restaurering av ruinen för att säkra murarna och skydda vissa delar. Jag vill nämna kulturnämnden och dess ordförande Katarina Johansson, kulturchefen Karina Eskelin och alla medarbetare på kulturförvaltningen. Jag tycker att ni som är här kan komma fram här. Så vi får se, så alla får se vilka ni är. Här kommer Karina, här kommer Katarina och ge dem en riktig applåd. Dessutom så har vi haft väldigt bra hjälp från länsmuseet. Ända från det första mötet som vi hade för några år sedan. Ebbe och jag försökte komma ihåg när det var, men det är ett tag sedan.
Och sedan dess har det fortsatt och det fortsätter nu och framöver också. Jag skulle vilja nämna då Ebbe Westergren. Och sen har vi här vår projektledare idag, dagen till ära, som vågade och åka hit då, för annars kanske var i närheten av Kalmar. Men det är Emma Angelin. Vad har hon med? Vad har vi Emma? Ta fram Emma. Det är också tre medarbetare, Meg Jonsson och Daniel Selander. Jag tycker, och sen finns det naturligtvis fler människor på Länsmuseet som har varit mer eller mindre engagerade, men vi ger dem också en gemensam applåd. Det var mycket då det här mjuka projektet med kunskapsinhämtning och forskning och information och alla de här bitarna. Sen skulle den här byggnaden till, som stormästaren inte såg från början, men som finns här nu bakom oss. Och då får vi ju koppla in när det handlar om ledningar och när det handlar om byggnationer i trä och betong och så vidare. Då får vi koppla in vår tekniska kontor med Thomas Nilsson, Lars Pettersson och flera medarbetare. De finns här i publiken, ge dem en liten applåd. Jag vill säga det att under byggets gång, så det här har ju finansierats av kommunen, av Länsstyrelsen som har bekostat utställningarna här som ni kan ta del av sedan. Och Länsstyrelsen har också bekostat en del åtgärder för att främja tillgängligheten. Dessutom har vi även på det sättet sökt en del EU-medel och fått för den här byggnaden. Hade det inte funnits viss kreativitet hos medarbetarna och stort engagemang, då hade vi inte varit här och nu, men det har funnits och det har lyckats. Men det räcker inte, man ska ha någon som utför jobbet, och i konkurrens så har det upphandlats och genomförts av Skanska med underentreprenörer, och ni har allihop som har deltagit i det här gjort ett jättefint jobb. På varje byggnad eller till varje byggnad så hör det också att man gör en konstnärlig utsmyckning av något slag, och i det här fallet så är den utförd av vår Bengt Johansson från Nyebo, och det är en kista här som finns inne i besökslokalen som också har en praktisk användning, att man kan sitta på den och vila och reflektera över den här platsen. Tack Bengt också för den här fina utsmyckningen. Bengt finns också här i publiken. Men jag skulle vilja säga att med detta, det hade inte räckt. Utan insatser och ett stort engagemang från alla frivilliga deltagare i nätverket så hade det inte blivit så här mycket. Många av er är här idag. Under Kronobäcksdagar sedan många år tillbaka så har vi sett representanter för kulturnämnden, från Studieförbundet Vuxenskola och från olika organisationer som har jobbat med Kronobäcksdagen och en del andra evenemang. Men på senare år och genom det här EU-projektet Leader Plus så har det också bildats ett nätverk, och det har anslutit många människor från och till. Men hela tiden har det här nätverket stabiliserats. Och under hösten så bildades officiellt föreningen Klosterinen Kronobäcks vänner. Och den här föreningen jobbar då med olika aktiviteter, med information, guidning, och på olika sätt försöker man och levandegöra klostret och vår bygds historia. Vi har säkert några i styrelsen, jag har sett det idag, för den här föreningen, och några andra funktionärer vill ju också komma fram. Den här byggnaden, den gillar vi alla när vi kommer hit. Ibland kan det vara svårt att se på en ritning när man får det av en arkitekt vad det ska bli. Men alla som jag har pratat med här idag säger att det var en fantastisk byggnad som det har blivit då för de här
insatserna som har skett. Och det finns en hjärna bakom detta, och det är vår arkitekt i det här fallet, Staffan Strindberg. Har vi Staffan här? Får man en byggnad som passar in i den här historiska och känsliga miljön? Ja, det är så att nu ska vi inviga byggnaden också. Och jag vill säga det att byggnaden i sig är den vi ska inviga idag. Men jag också vill värdera det engagemang och de ideella insatserna som görs runt omkring. Både från våra medarbetare, Länsmuseet och inte minst er i den nybildade föreningen. Utan människor som är engagerade och som gör insatser, då blir ju inte byggnaden så mycket där, då blir den tom. Men nu är det så att ni ser till att här sker guidningar, visningar, att det kommer hit skolklasser, att det kommer hit turister och allt detta. Och då får vi en levande bygd och vi får ett levande område här. Ett stort tack till er alla som på ett eller annat sätt, det finns fler än de jag nämnt, men ett stort tack till er alla som på ett eller annat sätt medverkat till att bygga upp verksamheten här och som medverkat till den här väldigt funktionella byggnaden. Men det är ju så att innan jag säger att den är invigd så tycker jag ändå att vi ska tillvarata den kraft som vi har här idag. Stormästaren på Rhodos är ju ändå här och jag vill framföra en önskan från oss andra som är församlade här att herr stormästare ville vara vänlig att välsigna det nya huset. Och det gör jag med glädje och gör det på det sätt som man traditionellt ska göra detta, med Guds ord och bön. I Psaltarens 118 psalm: detta är den dag som Herren har gjort. Låt oss på den fröjdas och vara glada. Psaltarens 90 psalm: Herre, du har varit vår tillflykt från släkte till släkte. Du fanns innan bergen föddes och bergen blev till. Du är Gud från evighet till evighet. Och Jesus säger: jag är med er alla dagar till tidens slut. Vi ber: Gud, du är alla goda gåvors givare. Du som verkar i och genom människor. Allt vad du skapar är gott och värdefullt, och det du skapat vill du också välsigna. Därför ber vi om din välsignelse över denna byggnad. Låt den bli till glädje och nytta för denna plats, för oss och för de människor som söker sig. Tack för de goda och stora gåvor som du dagligen ger oss. Välsignelse över byggnaden. Välsignelse över bruket av den och välsignelse över brukarna. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Efter den här välsignelsen av byggnaden som utförts av själva stormästaren från Rhodos, som framöver kommer att tjänstgöra här i Mösterås församling, så förklarar jag härmed den här byggnaden för invigd. Riktigt trevlig dag, marknaden är öppen. Det finns en johanitekamp för barn och vuxna för den delen också. Så mycket nöje under dagen. Tack så mycket för att ni har kommit hit.
Det kan inte vara dåligt, men jag håller på att höja som du säger. Det är inte klart, men det är bra, det är faktiskt ett jobb som jag gör. Ja, det är klart. Nu kan jag göra bara att klippa oss mitt. Så bara håller vi att få lite in och in. När du vrider den där, hur gör du då då? Då sätter jag den i skruvstycket och sen har jag ett långt järn i andra änden. Jaha. Och vrider på det viset. Det visst, okej. Här gör vi rotfotsgryta. Ja, och det består av? Det består av kålrötter och det består av vitkål och morötter och palsternacka och selleri. Och sen kokar du upp det här? Sen kokar vi upp det här, ja, i den här fina grytan. Ja. Och så får vi krydda det. Det luktar ju gott. Ja, inte alls dumt. Mm. Jag tror att det behövs i lite mer kryddor. Vad gör du här för något? Är det bröd? Ja. Irene, och du har soppa och du ska ha bröd också, förstår jag. Jag får det nu av min man, han ska baka. Ja, här håller de på att baka där. Sen ska man vända den här där. Om man ser en person. Jaha. Vad gjuter du för något? Jag gjuter johannitekors. Jaha. Hur gör du då då? Jag har den här med en stadig hand. Så jag håller den ganska så hårt så inte spiller. Sen tar du hället här nu. Det lilla hålet där i formen. Det behövs inte mycket alls. Så ja. Jättebra. Ska du ställa den där igen. Ja. Muskelverk eller något. Pil från stommen, Tålebo. Tåle är väldigt lokalt. Ja. Hildegard av Bingens hjärtvin. Väldigt gammalt recept och även detta svenska på 1100-talet. Det tog så lite men så håller jag. Ja, då ska vi se. Oj! Nej. Får du doppa igen? Tog på färgen slut. Tur va? Oj. Ja.
så fint det blev. Och sen när man vill kan man rita någonting. Eller om du bara vill ha namnet, bestämmer du själv. Eller om du tycker att du är färdig. Du är färdig. Oj, förlåt mig. Det var inte mer. Det är samarbetar du med smeden där borta? Nej, det gör jag inte. Du kanske smider själv? Nej, jag gör silversmycken. Gör du det? Det är en kompis till oss som gör järnsmidet där. Så du gör silversmycken? Ja. Det är sameslöjd som de sa förut. Det är sameslöjd? Ja. Ja, det vet jag inte om det. Det är historiskt. Det är historiskt, ja. Ja. Och du målar sköldar? Har du särskilt mönster för dem? Nej, jag har tar i huvudet. Jaha. Jag tänkte jag ska måla någonting här på sen. Ja, visst. Jag vet inte riktigt vad det är. Se. Mm. Det blir fint. Ja. Det är ju så under 1900-talet så får man ha gjort mycket träsaker som man skulle kunna använda, och det var ju bra för att det gick ju elda upp om det sprack eller gick sönder, så ja, precis. Kunde man göra ny istället. Ja. Ett billigt, jättebilligt material. Är det al eller vad är det för? Det är björk. Björk? Det är ju rätt så hårt. Nej, inte när det är färskt. Inte när det är färskt, nej. Vi ser ju nu att det är färsk, rätt så... Mycket. Men sen när det torkar då är det... Ja, det blir ganska hårt ändå. Det blir det, det spricker inte. Härdar gör det lite grann också med rå kallpressad linolja. Jaha. Som sugs in i träet och det gör att det blir ännu hårdare då. Ja. Modellen har vi fått på från Hemslöjd. Så om man tittar på en sån här sked som är färdig. Ja, det ligger ju numera i Kulberg. Så, lite... så blir det blir ganska så... Ja, jag hör det. Hård i... Ja. Jämfört med en sån som inte är något djur i alls idag. Nej. Jag ser att det är kärnvirke det här. Ett smådringen ja, eller vad ja, när det kan bli. Det är på grund av att jag måste lägga skeden så i träbiten så kommer de spricka här. Annars spricker det där, ja. Måste följa med årsringarna, ja. Och det är någonting man måste lära sig. Och det är ja, i alla skedar ser. Som jag ska finnas ringar i själva skedskålen. Annars är det risk att det spricka. Ja, någonting. Någonting sånt. Jaha. Och det har varit kloster där ja, man har kunnat vila upp sig, riddare, resefolk och få vård och äta mat och lite sånt där. Och nu har de, idag som invigt det här huset då, det är sådana här servicehus då, till det här området. Det finns en vänförening och lite sånt där. Så, har du varit och tittat det? Ja, visst.
Det är väl mer sådana modern med toalett och lite sånt där. Men sen kommer man ju gå sen. Ska du väl ha någon form av gudstjänst eller bön framme i koret då på det här klostret? Vill du hålla upp det där, ska vi säga. Vi börjar med att sjunga. Den signade dag som vi nu här ser från himmelen ner till oss komma. Den lyser så blir med att vara för sken och sanna till glädje och fromma. Må Herren den högste oss alla idag för synder och sorger bevara. Den signade dag, den signade tid, vår frälsares födelse timme. Då var det som ljus i natten bröt in Guds mäktiga ord ifrån himlen. Och herrarna hörde Guds änglar som sjöng att äntligen dagen var kommen. Demonlådan. Kan man lägga upp det på det här världsomspännande nätet? På ansiktsboken och sånt. Ja, välkomna, välkomna! Nytt försök. Nytt försök. Nej, hepp. Det är som att, ja just det, mycket bra, tack. Så här, nu kommer jag bli tvungen att böja mig, jag får plocka upp den här bollen. Det kommer att se ut lite grann som att jag bugar mig. Och för att ni inte ska bli förvirrade nu och tänka, nej, har han bara tappat något som han tänker plocka upp? Eller bugar han sig? Så strunt i det, så fort jag böjer mig fram, oavsett varför, så är det bara att applådera. Ska vi testa? Tackar! Vet du, man kan göra den här. Den är inte så snygg alltså, den är bara lurig. Det tycker jag skönt. Jag skulle nämligen vilja att du lägger dig ner på marken med huvudet åt det hållet och ryggen neråt. Känns det fortfarande bra? Ja, är det din man där borta? Ja. Så lägger jag mig på... Nej. Ja, så också. Förlåt, inget sånt. Oj, mycket bra. Jag tänker nu...
Ja! Smart. Ja, ligg kvar. Jag tycker det är väldigt konstigt att de flesta ligger kvar när man kommer fram de här. Lite paralyserade av skräck. Men det är ingen fara. Samtidigt gå över det, Maria. Okej. Och nu är det så att jag har inga brokor på mig, så du får inte titta upp. Åh, en stor applåd för Maria, mina vänner! Välkommen, välkommen! Åh, bugan, man måste buga, mycket bra. Och nu, som tack för att jag räddade livet på dig. För det gjorde jag ju. För hon dog ju inte. Vi har ett nytt försök på den, kanske. Ja, han vill också vara med. Där är vår yngste medlem, det är gycklaren Sur. Det är salt, söt och sur. Inte för att den är särskilt sur. Okej, nu ska vi se. Det här är lite spännande. Jag var ju under förra gången. Orkar du fler grejer eller? Ja. Vi gör nu ett försök. På vårt nya... Ingen dog. Det är bäst att vi håller i honom. Jaha. Hur... Okej. Ja, vi försöker. Så. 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 Och... Ja, jag väntar. Jag har väl inget val, eller? Du måste hålla i. Hålla i dig. Annars fan jag. Nu ska vi se, nu blir det spännande. Ja, det blir det väldigt spännande. En stor applåd! När vi är på gästabud och sånt, hos de stora herremännen som betalar oss väldigt, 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 väldigt bra, så är det någon, oftast överförfriskad herreman, som säger, ja, det kan du inte hoppa på det. Men finns det bara ett rätt svar, nämligen, nej, jag skulle aldrig hoppa på krossat glas. Det vore jättedumt. Åh, hopp. Vi vill inte ha några. Vi vill inte ha några stora skador. Små skador går bra. Ja, jag vet, men det är för att det är glas. Jo, det är det. Ja, men vänta, vi kan göra så här. Mamma är nästan färdig. Titta, mamma kliver av. Och vad händer när mamma klivit av? Jo, då får vi applåder och då bugar vi! Tack.